Välkommen till den här filmen som handlar om relativa pronomen på tyska. Och först undrar vi vad då relativa pronomen är. Jo, det är ordet som. Det kan visserligen vara en del andra ord, men oftast är det ordet som. Som syftar tillbaka på ett annat ord. Vi tar ett par exempel. Mannen som är arg. Det relativa pronomet är som ju syftar tillbaka här på mannen. Flickorna som står där. Då är det ordet som igen, som ju förstås syftar tillbaka på det här ordet i plural. Och vi ser hunden som vi älskar. Det relativa pronomet är ordet som syftar tillbaka på hunden. Om man ska förenkla detta lite med relativa pronomen, och då ska man säga att då blir det inte alltid helt rätt, men det blir ändå en hyfsad struktur på meningen. Så skulle man kunna säga att om det här sommet syftar på ett maskulint ord, då skulle man kunna tänka sig att man alltid sätter det der. Om det är ett neutralt ord, das. Om det här sommet är ett feminint ord, då sätter vi die. Och om det är ett pluralt eller plurala, ett pluralt ord, så sätter vi die. Då blir det inte alltid helt rätt, men strukturen blir ändå mycket bättre än om man hade till exempel sagt als eller vi, som inte alls fungerar i det här sammanhanget. Då blir strukturen mycket bättre med der, das, di. Och varför blir det inte då alltid rätt med der, das, di och di här då? Nej, för tyskan är ju ett formrikt språk, som du säkert kommer ihåg. Och ett relativt pronomen kan ju stå i olika former, som ju den här rutan försöker illustrera. Till exempel ett relativt pronomen kan ju förstås vara ett maskulint ord som står i nominativ, det är subjektet till exempel i satsen, och då blir det der. Men om det maskulina ordet står i akkusativ, då kommer det här ju heta den. Och står sen det ett feminint ord i dativ, då ska det heta der. Vilket ju inte riktigt stämmer med det som vi har haft här uppe. Om vi nu ska titta på hur man ska få de relativa pronomen helt rätt, om man ska kunna allt med relativa pronomen, då måste man ha koll på egentligen fyra saker. Dels ska man veta att som, alltså det relativa pronomet, det blir ofta, det här är de relativa pronomen, de ser ju i princip ut som bestämd artikel. Det finns ett undantag, bestämd artikel. Det finns ett undantag, plural dativ, som heter denen. I normala fall heter det ju bara den, men här heter det som pluraldativ heter denen. Sen måste man ju hålla reda på om ordet i sin grundform är maskulint, neutralt, feminint eller plural. Alltså der, das, di och di i grundform. Och sen måste man ha lite koll på satsdelar. Inte särskilt många, men man måste faktiskt kunna subjekt, predikat, accusativobjekt, dativobjekt och predikatsfyllnad. Och det finns det ju några filmer om. Så då skulle jag säga att man får, är man lite osäker på det, så titta på de filmerna som heter satsdelslösning på tyska. Och sen måste man ha lite koll på ordföljd också. Alltså ordföljd när man har
i meningar eller satser som inleds med ett relativt pronomen. Där ska det vara bisatsordföljd. Bisatsordföljd. Och det i sin tur betyder ju att det personböjda verbet, personböjt verb, det som böjs efter subjektet, står sist. Annars är ju ordföljd på tyska ganska enkelt, för det är ju det första verbet ska ju alltid stå, det första personböjda verbet ska ju alltid stå där det brukar göra på svenska, men när det är bisats då, och det blir det alltså när det är ett relativt pronomen, då står det sist. Då har vi några exempel här, och innan vi börjar jobba med dem så ska vi alltså komma ihåg några saker. Den första, dels den här rutan måste du ha lite koll på. Den andra saken, det är alltså om det är, alltså vilken bestämd artikel har ordet i grundform. Tre, vi ska ha lite koll på satsdelar. Och fyra, vi ska kommentera ordföljden också. Men nej, den får vi ju redan automatiskt i de här meningarna. Börja med att försöka lösa meningarna själv. Och så stannar du filmen. Och så ger jag alldeles strax lösningarna. Då tittar vi. Da ist der Mann, där är mannen, som arbetar här. Det är ju som ska in här. Vi tittar på, det syftar tillbaka på man, som ju är ett derord. Och så tittar vi vad vi har för satsdel här. Nu har vi ett predikat, och vem är det som arbetar? Det är ett subjekt. Och då betyder det alltså att vi ska gå i den här rutan. Det vill säga, det ska bli ett der. Wo ist das Mädchen, das ich gut kenne? Ska vi förklara varför? Det här sommet syftar ju tillbaka på Mädchen, som ju är ett das-ord. Och så tar vi ut satsdelarna. Predikat. Vem är det som känner? Subjekt. Här sommet ska vara akkusativobjekt. Och då tittar vi. Akkusativobjekt. Neutrum. Das. Nästa mening. Hier ist der Spieler. Ich liebe. Det är ju som jag älskar. Som ett syfte tillbaka på der Spieler. Alltså der Spieler. Och så ska vi ta satsdelarna. Predikat. Vem är det som älskar? Subjekt. Och der Spieler. Akkusativ objekt. Det betyder att vi ska hamna i den här rutan. Det blir alltså den här. Så kommer den kanske svåraste meningen. Ich sehe die Männer. Du die Bücher geschenkt hast. Jag ser männen som du har skänkt böckerna. Det ska ju stå som här. Och det syftar tillbaka på die Männer. Det är alltså i plural. Så tar vi ut satsdelarna. Predikat. Här har vi ett predikat till. Vem är det som har skänkt? Jo, det är du, subjektet. Vad har de skänkt? Akkusativobjekt. Och vem har de skänkt? Det vill säga dativobjekt. Och då får vi titta på dativraden och plural. Denen.
Den sista saken vi skulle titta på också, det var ordföljden. Och då ser vi här att arbetet hamnar sist i satsen. Det är ju det som böjs efter subjektet. Här är ju subjektet ich. Verbet hamnar sist här också. Liebe böjs ju efter ich, hamnar sist också. Och här hamnar verbet hast sist, för det böjs ju efter du. Och det är ju ett relativt pronomen som avslutar. Oj, här ser jag, det ska ju stå denen, inget annat. Denen ska det stå. Därmed är den här filmen nästan slut. Då skulle jag egentligen bara vilja säga att om man kan få lite koll på den här rutan, om man kan få lite koll om det är der, di eller das i grundform, om man har lite koll på satsdelar, då tycker jag absolut man ska pröva med den här. Men om man tycker det är supersvårt och känner att det här får jag ingen ordning på, så utgå från den här, alltså den här förenklade modellen som vi tittade på i början, och så lägger man till ordföljden, det vill säga med personböjt verb sist, så blir det inte så dumt ändå, fast det inte blir helt rätt. Lycka till!